Ja, hejsan och välkommen till min blogg, eller vlogg rättare sagt. Ja, det är väl lite blogg också, bara skriver lite om den. Ja, jag har munskydd på mig för att, och det har Janne med. Titta på honom. Solen skiner idag, det är alla hjärtans dag och vi är på väg till middag. Så det är jätteskoj. Oj, det här går upp i ögonfransarna på mig. Jo, det är så här att jag skrev till Expressen när de hade en frågestund om just coronaviruset. Som är så på tapeten. Och då sa de det att munskydd, det är ingenting som hjälper mot coronaviruset. Och alla munskydd är ju slut. Titta på Janne där, ja. Han matchar glasögonen, ser ni det? Snyggt. Ja, jo, de säger att munskydd hjälper inte mot det här coronaviruset. För att det är alltså alldeles för, vad ska man säga, det är... man blir, det är nästan tvärtom säger de, att man blir sjukare av munskydd. Men då undrar jag faktiskt en sak. Hur kommer det sig att alla bilder man ser från Kina, alla bilder man ser när de är i, vad heter det, på sjukhuset och vårdar de här personerna, då har de ju munskydd. Så att jag tror inte det stämmer. Jag tror de säger så här bara för att vi inte ska köpa alla munskydd för att det tar slut. Nu ska jag ta med det här, för det här var fruktansvärt jobbigt. Usch, och äckligt att ha munskydd. Det var det värsta jag varit med om. Och solen skiner idag som ni ser, så jag försöker att undvika att det blir solskuggor. Även om det är väldigt fint med solen. Ja, jo i alla fall. Så att jag tycker ju detta är helt galet. Så att jag känner ju det att det här är ju något som inte stämmer med detta. Med munskydden. Varför ska man inte ha dem då? Om alla i Kina och alla som vårdar coronapatienter har det. Men nu har vi ju inte sån rush med coronapatienter i Sverige. Så att det är väl än så länge lugnt kan man säga. Men jag tycker ändå det att det är helt galet alltså. Det är precis som att det mörkas även i Sverige. De säger att Kina mörkar och folk försvinner. Men jag tror faktiskt inte att de vet allting. Och varför har man då munskydd på operationer? Varför har man det i andra sammanhang? Och den här tjejen som jag chattade med då på Expressen när det var frågestund, hon sa ju det att munskydden är snarare tvärtom. Och sen frågade jag också, för man ser från bilder på Kina där att de har någonting de sprayar på marken. Och det är ju inte en högtryckstvätt, det ser man ju, utan det är någonting annat. Och jag tror ju att det är någonting de sprayar med som tar bort virus. Och du kan ta den, eller vill du ha den hela dagen, eller? Nej. Det kan ju inte vi pussas när det är alla hjärtans dag. Så... Jag kan inte hålla andan längre. Nej, de talar oss här. Ja, de tror att vi inte är kloka, vi åker i bilen här. Men vilken fall som helst, grejen är att det här med ja, nu bara står det still här, vad heter det? Munskydd kanske? Eller, nej, inte munskydd, det var coronavirus. Det var, jo, det här att de sprayar på, alltså gud vad det lyser sol här, det är jättefint, men ja, det blir lite konstigt. Jo, i varje fall, att de som sprayar någonting, jag tror ju att det är virkon, för att det har vi rengjort våra stallar med för. När vi hade häst och höns, då rengjorde man ju där alla bohålor och sånt där. För äggreden som det heter på ren svenska. Och stall, det ska man ju köra med högtryck och virkon. Och det tar bort virus, svamp och bakterier. Så jag tror ju faktiskt att det handlar om att de helt enkelt ska ta bort på marken med virkon. Och man har ju sett det också, att på operationer så använder de virkon. Det ser rosa ut. Även när det var Ebola-utbrott i Afrika så använder de virkon. För det blir rosa och de doppar stövlarna i det när de går in till patienten och doppar tillbaka när de går ut. Och jag tror att det är virkon. Och det är ju en sån där sak som, oj, nu har de släckt massa sopor i skogen, så när vi körde förbi. Fan, vad gör sånt då? Ursäkta, jag svär, men hur kan man slänga sopor i vår vackra skog? Nej, den blir arg. Ja, i varje fall. Så att virkon tror jag är detta som de kör med. Och det frågade jag henne. Vad är det för medel de håller på med där i Kina när de rengör gator och detta? Och det kunde inte hon svara på. Det hade hon ingen aning om förstås. Även om jag tror att hon vet det faktiskt. Så att det är... jag tycker det känns som att... Oj, ursäkta, det är lite skuppigt här. Det känns som att det är... så att de håller på och mörkar även i Sverige, och det tycker inte jag om. Jag tycker man ska tala om hur saker och ting är, för att då kan ju människor hjälpa varann och det finns någonting att göra alltså.
Och jag har använt virkon i alla år när jag skurar våra trädgård. Vi har ju trädgård i hela huset. Och där vi inte lackat med båtlack som i köket. Där jag skurar det med. Men jag skurar alltid med lite virkon i. För att vi har hundar och katter. Och deras matskålar. Allt sånt där som man kan få bort. Om det skulle vara någonting som kommer in utifrån. För det vet man aldrig. Och eftersom att jag har på med virkon i stallarna. Och sprayat med det när vi har. Nej men gud vad det hoppar här. Vänta lite. Måste. Oj det är så mycket ljus också. Förlåt mig. Men jo i alla fall att. Det är någonting som jag har använt i skötsel av djur och gör fortfarande. Så jag kan rekommendera virkon. Det finns på Apotea. Det är inget samarbete på något sätt. Utan det är bara att jag vill rekommendera hur man kan rengöra. Om man har djur och man har många djur som vi har. Då måste man vara väldigt renlig för att det inte ska bli något problem med ja, hur de... Med vad de drar in utifrån och trampdynor och sånt där. Så det kan jag rekommendera. Oj vad det blippar här. Ja det är, vi kör i skogen. Ska jag visa lite här. Så här ser det ut. Vi är på väg till Börjes i Tingsryd. Där de har räkmacka och kaffe. Kaffe kostar 5 kronor. Räkmackan kostar, vad är det, 28 va? Det är något sånt. Jag vet faktiskt inte men billigt är det. Det är billigt ja. Det, jag har för mig att det är 28 kronor för en jätteräkmacka. Och vi tycker ju det att det, vi är ju smålänningar så klart lite snålare väl kanske. Men vi tycker det är jättekul att åka dit för det är liksom som att det har stannat upp. Jag kan filma lite där inifrån. Det ser ut som att från 50-talet när det byggdes, eller 60-talet det här började sig Tingsryd så har de liksom inte gjort någonting mer. Utan det är verkligen så att de bara har underhållit byggnaden. Och det ser så här gammeldags ut från 50-talet alltihopa. Så det är rätt kul faktiskt. Och sen har de ju väldigt bra priser. De är ju kända för det att ha bra priser. Och speciellt på häst, hund och katt. Som vi är inne i hästshoppen där som jag alltid handlat i för när vi hade hästar. Och nu köper vi bollar och grisöron och sånt där till hundarna där. Och ja, det finns allt där som man behöver egentligen. Men jag ska filma lite därifrån tänkte jag. Och jag hoppas ni står ut med att solen är här. För hur den är så är det ju så underbart med solen. Det är så härligt. Alla hjärtans dag och sol. Och ska vi åka äta räkmacka på Börjes. Ja, men det kan ju inte bli bättre. Nu i varje fall så vet ni lite vad som försiggår med munskydden. Och de är ju slut, säger de också i Sverige. Så att någonting är det ju faktiskt att folk vill ha det. Men. Vi har köpt upp alla. Ja. Ja, precis. Vi säljer dem för halva priset. Nej, vi har inte köpt upp dem, absolut inte. Utan det är ju fruktansvärt att gå med munskydd. Jag tycker synd om dem som måste göra det, verkligen. Och det måste vara jobbigt för personal på lasarettet också när de står på delar av munskydd, för det är inte kul. Det är som att du får liksom astma ungefär, så känns det. Trögt att andas. Men, nu så är vi på väg till småländska Tingsryd som kallas för Hästriket. Där kan man dricka kaffe och fortfarande så kostar det 5 kronor koppen. Och ni som är i Stockholm, ni förstår ju alltså, om man går till en affär och, eller en coffee shop som det kan kallas och ska ta, eller på fika ta i ett konditori, då får ni banne med inte ge 5 kronor koppen, utan det här kostar säkerligen 35 kronor koppen. Så visst 17 åker man till Tingsryd om man bor i Småland. Så nu är vi på väg till Börjes i Tingsryd. Googla på det. Jättemysigt ställe. Och alla är så trevliga där också. Så det är ju extra roligt. Nu ska jag inte prata med er småländska. Utan nu ska jag prata som jag brukar göra. Och säga att vi ses snart igen. Ja hej. Nu ska jag filma lite när vi är i Tingsryd och åker hit. För det, oj, nu skuggar jag. Så. Det här är så vackert alltså. Det är jättefint. Och sen är det så här gammal... bruksbygd och Hästriket är ju förstås också. Det finns travbana här och grejer. Och jag tycker det här är så gulligt att kunna åka ut på landet så här och ändå känna att man gör något roligt. Så det, jag tänkte filma lite från Börjes också. Nu är vi nu lite i Tingsryd och kör. Det är alltså bara en storgata. Jag vet inte om den heter Storgatan, men det är i varje fall där. Titta, Smålandsposten, vilken gullig liten skylt. Och sen så är det bara såna här gamla byggnader här som
ja, man gamla hus kan man säga. Och så är det ju en gata här som man kör på då. Det är Storgatan. Det är Storgatan, ja. Janne har koll. Och jag tycker det är så gulligt här på något sätt. Så att jag ska visa också framsidan på Börjes, så här tänkte jag. Inget samarbete alls med Börjes på något sätt. Utan detta är bara för att jag tycker det är roligt att liksom... Jag ser till att, man, att bygden får leva. Här är alltså ingången till Börjes på framsidan. Och sen så ska vi gå nu och försöka hitta en parkering på baksidan. För det är där det bästa står. Nu är vi in på Börjes. Och här ser det ut på baksidan. Här är lite när man ser hur det ska vara inne i affären. Och så. Titta så mysigt det ser ut. Nu är vi på Börjes. Och så här ser fiket ut. Och det är ju så gulligt alltså. Och det är massa blommor här. Alla hjärtans dagblommor som är så fina. Så att nu så ska vi gå fika. Ser det ut som. Det blir nog det, ja. Hästaffären på Börjes. Och som sagt, här kan man gå in och handla även till hundar och katter. Och vi hade tänkt ta med Lister. Men Janne sa att hon sover så gott. Så då får hon vara och sova i bilen. Så det får hon göra. Men vi tar in en annan gång. Det går fint det. Det här alltså. När man går in här och ser och känner doften av... Läder, grimskaft, grejer till hästen. Åh, jag saknar mina hästar. Det är en hemsk sak att inte ha häst längre. Det måste jag säga när jag sa det också. Jag säljer lite sånt begagnat också. Och sen ska vi gå till grejerna för hund och katt nu. Jag hade haft häst nu. Då hade jag köpt en grimman. Kolla vad söt! Nu ska jag ha den på mig. Nej, det får du inte. Tänk om Gjöll hade haft den, min fina häst. Mm. Oh. En Lister vi smakar här. Ja, jag har så mysigt i bakluckan. Jag har så mysigt. Lister, är du inte hemma? Är det gott? Ja, jag kan nog ta lite hamburgare. Faktiskt är lite mysigt tycker jag. Det var gott. Ja, får smaka. Jag menar, det luktar gott i bilen. Måste man få smaka lite. Mm. Har du gott, Lister? Ja, det var tveksamt. Ja, jag är inte så hungrig. Det var en bit. Nej, jag är inte så hungrig. Jag är inte hemma. Vill du inte ha med? Nej. Mätt hund är en lycklig hund. Idag är en annan dag. Jo, idag så är vi ute på en liten roadtrip, min man och jag. Här kör Janne, som vanligt. Chaffisen. Han kör. Han tycker det är roligt och jag tycker ju inte det är roligt. Så jag hänger på. Jag sitter med och Lister, hon är fastbänd bak i baksätet istället för i bakluckan nu i vår Mersa, för att hon tycker det är roligt att vara med lite. Och då tänkte vi att då får hon sitta där lite, byta lite. Det är ju, alltså hundar behöver ju omväxling. Och nu är vi på väg till Ullared. Och så ska vi se lite vad som kan fyndas där, för där kan man ju verkligen fynda. Och jag såg Felicia Felsis video där hon hade varit på Ullared och köpt en jättefin påfågel nämligen. Och påfåglar, det har ju vi haft äkta riktiga. Och de hanarna, de tappar ju sina vackra fjädrar på efter parningstiden kan man säga egentligen. För under parningstiden fäller de upp och ska visa sig så vackert som möjligt för honan som kan se lite tråkig ut faktiskt. Så där är nog världen omvänd tror jag. Där ska alltså hanen se vacker och fräsch ut med sina fina påfågelsfjädrar. Och de är ju så vackra och de har sånt härligt ljud. Jag tycker det är sånt vackert ljud de har. En del tycker det är lite läskigt när de ropar och sådär, men jag tycker det är jättefint. Så att det skulle jag vilja ha igen, men Janne, han vill inte ha några påfåglar. Nej, tack. Nej, han vill inte ha några påfåglar. Så det ser lite torrt ut på den fronten. Men som sagt, jag har ju alla fjädrar kvar, för de gick man och plockade på gården varje dag så tappade han dem. Och då satte man i en vas, så jag har flera vaser fulla med påfågelfjädrar för mina påfåglar. Och de fick faktiskt ungar till och med. Sen hade vi sån otur så att räven kom och tog dem, så att den räven är jag inte glad på. Det tycker jag var väldigt taskigt gjort av den räven. De var så fina. Ja. Så är det i varje fall. Men jag kan ju köpa en påfåglig plåt om andra ord. För det tycker jag är så snyggt att ställa ute på min chabertikveranda. Eller kanske ute på bordet när det ska komma gäster till påsk eller något sånt. Vi får se lite.
Så nu är vi på roadtrip på väg. Så här ser det ut, landskapet. Vi är mellan Halmstad och Falkenberg tror jag det är just nu. Och sen så ska vi svänga av till Ullared. Vi har varit en sväng i Halmstad. Där Janne gjort lite business. Ja. Mm, vad har du gjort då? Jag har köpt en husvagn. En husvagn? Ja. Favoritmärket, Tabbert. Mm. Vi hade en Tabbert förut och den körde vi ända till Franska Rivieran. 2 gånger i rad bilar vi ner i Europa. Men det tror jag inte. I och för sig så har ju Lyster pass, men de andra hundarna har inte pass. Så att, och de är gamla, så jag tror inte de skulle uppskatta att åka ända till Franska Rivieran faktiskt. Det blir lite drygt nu tror jag. Det tar 2,5 dagar ner, gjorde det. Ja, då körde vi ju dygnet runt. Så att, nej, det hoppar vi. Men nu är vi på väg till Ullared, så nu ska vi se vad man kan hitta för fynd där. Det blir spännande. Ja, det är man äntligen på Ullared och tittar på grejer. Här är jättemycket fina saker, så det är ju hur roligt som helst. Och jag har hittat kuddar. Det kanske är lite tråkigt att köpa här, men ja, jag gillar nya kuddar och då kan man slänga de gamla. Det är bara skönt. Här shoppas det och jag hoppas på att jag inte får få ont i fötterna. Men jag har alltid gympadojor på mig, syns de? Nej, där. Ja, nu ser jag dem. Ja, alltid gympadojor på Ullared, kan jag rekommendera. Jaha, nu får vi se här. Nu ska jag gå vidare och kolla lite. Nu är min vagn packad som ni ser från Ullared. Och jag har köpt lite godis här till kalaset. För att Lea fyller 3, Malin fyller år, dottern, och jag fyller år i mars. 2, 6 och 10. Så vi ska ha gemensamt kalas hemma i prästgården. Och jag tycker att det passar med lite salt och crisp och lite chips och sådär. Och sen har jag köpt pelargoner. De första för i år. Ja, ah, alltså jag bara älskar Mårbacka. Kunde inte låta bli. Jag vet att de inte klarar sig varken in eller ute nu. Men jag kan inte låta bli bara. Jo, men de klarar sig i fönstret. Det gör de. Så att jag har haft dem förr. Och sen har jag proffspackat här med korgar under. Jag tycker jag är riktigt duktig i den här gången. Så att nu så. Nu börjar jag av till kön. Och så får jag packa i. För Janna sitter i bilen med Lyster. Så att det blir liksom inget med att han hjälper mig idag. Så att lite popcorn, 4,95. Ja, alltså, ska ni ha kalas så är det ju också bra att handla sånt här faktiskt. Så nu så, nu står jag i kön och det är bara, ja, det kan nog bara vara kanske, vad kan det vara? 4 före mig. Så att någon kö är det ju inte, och det ska jag bara rekommendera. Man ska ju alltså åka till Ullared när det är, titta här förresten, vad fina pärl, jag syns inte, tror de heter. Jo, man ska åka till Ullared när det är den 13 till den 16, för då har folk fått sina pengar. Så en lördag med så här lite folk, det är ju bara super. Ja, nu är man väl lagom pigg. Nej, men nu är man rätt så trött, så nu så ska jag ta med min tröja snart här. Och sova lite, tänkte jag. Den här dagen har ju varit fullt upp. Och nu känns det som att, ja, jag borde egentligen gå och tvätta av mig sminket nu. Och det ska jag väl göra så småningom, kan jag tänka mig. Ska ta och slappa lite med detta. Nej, men det känns skönt att ha fixat allt det här som jag gjort. För nu har jag fixat alla födelsedagspresenter till Lea och Malin. Och så har jag fixat kakor och chips och godis och sånt till kalaset. Vi ska ha 14 dagar blir det. Det är rätt skönt att bara ligga och mysa. Tiger ligger här i sängen också hos mig. Och så chihuahuerna. Mm. Så nu säger vi godnatt och så glöm inte prenumerera. Och gärna gilla tummen upp. Och ja, kommentera om ni vill. Så säger vi så. Godnatt så gott.